Jag vill dela med mig av en metod som kan hjälpa dig att snabbt skapa och jämföra olika designvarianter PowerPoint. Genom att använda sidminiatyrerna kan du enkelt duplicera sidor och göra justeringar på den nya sidan. Du kan sedan se båda sidorna samtidigt, vilket gör det lätt att jämföra och välja den bästa designen. Det är särskilt användbart när du arbetar med presentationer, logotyper eller posters. Prova det nästa gång du stöter på en designutmaning istället för att behöva trycka på ångra massa av gånger. Så lycka till med din design!